Det går fort mellan givarna för Rögle just nu efter 8-3 hemma mot Sönder just i SHL. Igår är det dags för SHL-hockey ikväll borta mot Frölunda. Rögle åker till Göteborg med 3 raka segrar i SHL i bagaget mot Brynäs, mot Djurgården och mot Malmö. Igår gjorde en hel del juniorer sina debuter i Rögle-tröjan. Men till kvällens match kommer en hel del av de etablerade spelarna tillbaka. En av dem är Allen Lesund som tänker så här kring det roliga mötet uppe i Göteborg som han själv beskriver det. Allen Lesund, du spelade inte igår men så matchen på plats. Vad tyckte du om insatsen mot Sönderhus först och främst? Jag tycker de yngre spelarna spelar bra. Det är inte så lätt att spela mot sådana lag och sen tycker jag att vi tar vara på chanserna vi får i powerplay där och det är ju bara positivt, så en bra vinst. Men du är med ikväll mot Frölunda borta. Vad blir viktigt i den matchen? Det är serierna som ni möter. Det är alltid roliga matcher där uppe. Hoppas på mycket folk och sen så blir det viktigt att vi kommer ut med mycket fart. De spelar alltid snabb hockey och sen så är det väl special teams och disciplin idag tror jag. De har bra powerplay så försöka hänga dit de lägena vi får också. Ni är i en bra trend just nu med många segrar i rad. Hur behåller man en sån vinnande känsla i truppen? Det är ju att vara noga med detaljer tror jag. Sen så är det ju alltid hårda jobbet då. Det är tråkigt men det vinner inte den här ligan på en skridsko så hårt jobb ikväll tror jag. Ja, Frölunda de leder serien med 19 poäng efter 9 matcher. Rögle ligger sexa med 14 inspelade poäng på 7 matcher. Kan Rögle fortsätta sin starka trend upp i Göteborg? De senaste matcherna där uppe har slutat med Rögle seger. Vi får se hur det går ikväll. Matchen den ser ni på C-more med start 19.00 och ni följer den såklart också i våra sociala medier.